André, står du bakom kameran idag? Men så du menar att, jag kan programleda ikväll? Så jag har chansen att snurra ut expressjacken på 95 000 kronor? Men shit, men då måste jag ju snabba mig och göra i ordning allting så att det blir fint här och ett bra program. Ikväll i Bingolottos app klockan 19.00, då kör vi. Hej hej!